Fantastiska Farao är här. Alltså, Ola, du borde ju också få royalty på det. Hur känns det att det är du som har fött liksom mediamonstret Fantastiska Farao? Epitetet. Ja, jag känner att du klarar det bra själv faktiskt. Nej, men du som inte uttrycket. Det är ändå legendariskt. Vad är det här, 3 år sedan kanske? Ja, 3 år sedan så bara kom det. Så här kom det. And the rest is history. Ni vet väl om att ni alltid kan kolla på, om ni dricker ett par glas vin, kolla Fantastiska Faraos alla klipp i vår YouTube-kanal Energy Sweden. Ja, kolla på dem. Titta inte på när man är med på Fångarna på fortet. För varenda jävla bög så fort du är ute på klubb ska bara vi tittar på det på Fångarna på fortet på förfesten. Och jag bara, vi skrattar alltså åt dig, inte med dig, du fattar det va? Det ska handla om helgen nu, hiss och dissa. Ska vi börja med dissa kanske? Ja, det kan vi göra för a change. Man sparar bästa till sist. Du var inne i en gymbutik. Nej, men så här, att jag får ju olika skov att jag tänker att nu ska jag bli vältränad. Och det här var en sån skov. Och då tänker jag så här, du har ju tittat på de här gymkillarna på gymmet. Och de dricker ju, alltså för det första, så här, träna jag lära, men det handlar om att äta kopiösa mängder mat. Alltså de sitter ju literally med och har protein också. Nej, men det är som en barbecue där i de omklädningsrummet, sitter de gärna med kycklingklubba. Ja, kycklingklubba och quinoa och jag tog det så. Jag lagar inte mat, så jag kände det här orkar inte jag. Men då tänkte jag köpa en sån här shake. Och jag var helt ointresserad, alltså exceptionellt ointresserad av träning. Jag vill bara bli vältränad fort. Jag går in, tar en sån där liksom shake typ. Du har en sån där riktig, det där ser ju proffsigt ut, en ja, sån där Scandinavian shaker. Nutrition, du vet, sånt där. Och så ska det vara, så ser jag, så står en gymkille där inne, så jag säger till honom: hej, jag är inte så intresserad av träning, jag vill bara bli väldigt vältränad väldigt fort liksom. Och grejen är, ge, alltså den där typen av gymkille, allt de vill ha är ju lite betydelse. Nej, du kan inte öppna den där dörren. Nej, men du vet, jag öppnade, det var the Hoover Dam. Alltså det var som att han bara då ska vi börja. Grabben. Nu du vet, träning, det handlar om att lägga upp en balans mellan kost och jag bara, nej, stopp. Hej! Nu har du missförstått mig. Jag vill inte höra om dina kostråd. Jag vill inte höra om träning. Jag vill bara bli vältränad fort och jag vill kunna ta en klickstig every now and then. Min dröm är att hitta en personal trainer som säger att mellan varje set får man ta en klickstig. Och när han gjorde världens längsta utläggning om att jag ska lägga upp liksom en balans, alltså träning, det handlar både om träning för kropp och själ, va? Ja, du vet ju att det här stämmer. Ja, men alltså, det var som att jag kände så här, jag var, och då blir jag också passive aggressive, så jag bara, kändes det bra nu? Kändes det bra nu för dig att du fick vara lite betydelsefull? Nej, men och det blev så konstig stämning där inne. Så han blev liksom lite ledsen. Ja, men han försökte hjälpa dig en till ett bättre liv. En kränkt gymman. Men ska ni gadda ihop er nu? Vad är det här? Det är ju ändå hans moment. Ska jag hata på honom? Det här är ju det enda han har. När det kommer in någon som är mindre tränad än han själv, som han kan få... Nej, men det är drömmen alltså. Passa runt lite mer. Det är drömmen. Och alltså, sen ska jag säga, vältränad kille är det bästa som någonsin har hänt min Snapchat. Thanks God för det. Men de har ju gudskelov och vett att inte ge mig kost och råd. För det vill jag inte ha. Jag vill ha kroppsbilder, det räcker. Fick du någon shake? Blev det något? Ja, vet du, det här är också jäkla absurt. Då fick jag en shake som smakade, alltså, kanelbulle. Smaken heter cinnamon bun. Och jag bara, alltså det är lite som att man skulle vara bulimiker och kräkas vaniljglass. Alltså typ jag bara, varför ska man, alltså man vill ju dricka en shake som smakar äckligt bara för att det ska kännas som att nu blir jag tränad. Men, gräs skulle jag vilja smaka. Kan gräs vi sammanfatta det här? Du dissar killar som jobbar i gymbutik eller? Nej, folk som inte förstår vad man vill. Ja. Han skulle, know your customer. Han skulle förstå att napkillen är bara intresserad av en sak. Bli vältränad fort. Han kunde ha slängt upp vad skit som helst. Nej, men han skulle sagt till dig, gå och köp efedrin typ. Ja. Det var ju typ det där ska vi inte rekommendera. Nej, absolut. Nej, det är kul, inte ha det, absolut. Men Farao, du är fortfarande smalfet. Ja. Ja, men skinny fat, det är verkligen det är. I'm skinny fat bitch. Men du ska få hissa också. Och om jag ska. Det ska du få göra alldeles strax.